Christoffer, et intenst derby i dag med dig som, som målscorer. Hvordan var det at være en del af? Nej, men alltid fedt at spille i derby. Så selvfølgelig så havde vi velat ta 3 poäng og stått her med, med en bedre følelse. Men det som det er i fodbold. Jeg synes, at i første halvlek så spiller vi en god kamp. I andre halvlek spiller vi ikke så godt. Og man, når vi møter et godt hold, så måste vi spille godt i hele kampen. Men det finns stadigvæk gode ting at tage med i fremtiden. Vi skaber en del chancer, sætter os ud til, og i chancerne også nok til at vinde kampen. Hvad er det udover spark, men hvad mangler vi til sidst? Ja, men det er jo det. Altså sparker den ind, men selvfølgelig så handler det om et lille momentum, hvis jeg har den chansen i efter 5-10 minutter, hvis jeg scorer den så tror jeg at vi scorer mer i kampen, men det gäller att när man har ett gott momentum, det gäller att man scorar när man har det momentumet, för man vet att det är svårt att hålla det i hela kampen, men jag syns att det är inte någonting som säljer till lite eller någonting sånt som manglar, det syns jag inte, och alla har kvaliteten också, det kommer. Og hvordan har det været for dig i den her periode? Du kom sent ind i transfervinduet. Du kender selvfølgelig klubben og spiller en masse kampe, også afsted med landshold, og nu kører vi på igen ind til november. Hvad er det for en periode, du er inde i? Nej, men jeg synes, det er super fedt, og jeg er meget glad at være tilbage. Känns som at jeg, sen jeg kom hit, så har jeg haft en rigtig god energi, og jeg har været glad at være her. Så det er bare at køre videre. Som du siger, så har vi mange kampe nu. Så nu är det bara på det igen på torsdag, och så är det ju massa kamper nu i oktober här, så att det gäller bara att vi, ja, samtidigt som prestationerna går, så gäller det att vi vinner kamper också. Men det kommer vi att göra. Och som du nämner, allerede på torsdag mot Feyenoord i Europa League. Vad är det för en typ kamp i förhåll till det vi spelar i Superligaen? Alltså, jag syns att Feyenoord säkert de goda, hade säkert varit ett topphåll i Superligan, så att vi måste komma upp i en supernivå, men det har vi gjort tidigare, inte minst mot Lazio och sådär, så att jag syns att vi kommer här från 1-1, men jag tror att vi har gott om självtillit, och så gäller det bara att vi kommer fräscha och pigga i benen och mentalt, så ska det gå fint.